time when of this video we never get tired of the bucket with water and I can dump it over some poor sucker's head. Okej, jag har blivit nominerad av Carl Åbom för The Ice Bucket Challenge. Så, nu kör vi! Nej, vänta! Ja. ALS är en hemsk sjukdom och det är väldigt viktigt att folk får veta om den och ta reda på den. Så okej, nu kör vi! Nej, vänta! Det är också viktigt att vi inte bara häller vatten över huvudet, för det hjälper inte mycket. Utan vi måste också donera pengar. Okej. Åh, för sjutton! Donera till ALS! Och nomineringar kan du se sen nere i beskrivningarna.